Okay. Oh, wow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lydia. Happy birthday to you. Yay! Okay, blow 'em out. Showing. Ska du blåsa in? One more. Jag må leva ut i 100:e år. Ja, visst ska hon leva, ja, visst ska hon leva, ja, visst ska hon leva ut i 100:e år. Hurra, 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 hurra. Inte för nära, inte för nära. Lite närmare. Nu, där kan du blåsa hårt. Så, ska vi blåsa?